Some men aren't looking for anything logical. Jamen, vi kunne godt tænke os lidt eksklusivt. Like money. They can't be bought, bullied, reasoned, or negotiated with. Some men just want to watch the world burn. إسبانية بنديدة como se llama وهي صديقة مصرية مش أفريكانا تامد أمبودا ويسكولا رينتي الميانا سنيت نبوتا ويسكودا ريلا هافانا Jag svär att det är min nära, min kära, du är alltid där. Kom och håll dig nära, vi säras långt från noget med møder og sådan noget. Vi sætter stor pris i at gøre en stor scene ud af det. Växte upp i en ghettostad, snurrar runt i en ghettocar. Tar det lugnt, vi har gettoknas. Glider runt i en G63 Tour de France. Hon älskar ljudet av AMG, och en dans. Vi ska baby bara ge mig mer, säg mitt namn. Ta dig hit och bara lägg dig ner, håll min hand. Så på du falder over trådløst internet, du klamme færd. Så jeg har aldrig set ham der løbe andet end en buffet, all inclusive. Fede lidt slår. Vi hamnar, vi bör förlåtas. Bara kolla hur vi rattar, tic-tacka, så polisen kommer krascha. Och jag vet att du har fastnat för hasslas. Det var något de borde fatta. Skiddes. Hvad sagde du? Du skal ikke give ham skiddes. Skiddes? Ja, det har jeg hørt de unge går og siger ude på gaden. Nej, prøv Er det skiddes? Jeg kan dig ikke. Jeg kan dig ikke. Ej, hvor lort, bam! I'm a scouser. We don't get knocked out. What's this? Det er noget i køkkenet, Karl.